Hallå, hej! Per Axbom heter jag. Jag tänkte att vi skulle ta ett litet snack om SLs nya sajt och deras reseplanerare. Jag blev lite inspirerad idag när Jon Ekman på Conversionista gjorde en liten granskning av den nya sajten och upptäckte en hel del brister. Och specifikt så hade han ju lite synpunkter på just reseplaneraren och det visar sig ju att folk inte hittar reseplaneraren längre. Det här är alltså den reseplanerare som ligger direkt mitt i på sidan när man kommer in på SLs nya sajt. Och som ni ser så är det alltså nästa avgång som det är fokus på. Man har inte det här till och från som utgångsläge längre som default, utan det är nästa avgång som gäller och nästa avgång på knappen. Och det här är väldigt ovant och jag förstår att det är många som reagerar. Då blir det så snarare att man inte hittar det som egentligen är den traditionella reseplaneraren som man kommer till om man klickar på den här lilla knappen sök resa eller som en flik. Här hade ju John också synpunkter på att det här inte är traditionella flikar, de ser ut som att de är en del av det här blocket. Dessutom så brukar ju flikarna vara ovanpåliggande, men här ser det ut som att det faktiskt är underdelen som är ovanpåliggande eftersom pilen går uppåt istället för tvärtom att pilen skulle gå neråt. Men det där tar John upp jättebra i sin bloggpost som jag tycker vi ska läsa på conversionista.se och klicka på blogg. En aspekt som då John kom fram till var ju det här med att ja, men varför behövs det två flikar? Varför kan man inte bara från reseplaneraren, traditionella reseplaneraren också få den här funktionaliteten nästa avgång om man bara vill se nästa avgång från en viss hållplats till exempel då. Och då tog han fram just det här, förlåt, nu missar jag först bara. Så här ser det ut när man klickar på sökresa. Det här känner man igen lite grann. Det är SLs traditionella reseplanerare. Från till jag vill åka nu och så sök. Sen har jag lite synpunkter men jag kommer komma mer till dem lite strax. Det här var Johns förslag att ha inte flikar, ha bara en reseplanerare. Och i rutan till så skriver han in texten. Jag vet inte om det är så lätt att läsa, det är lite dålig kontrast, men han har markerat den texten för att visa vad det är som är annorlunda då. Det står i fältet eller lämna tomt för att se alla avgångar. Också inom parentes noterar det, jag tycker det är bra. Och då skulle man lösa det att du kan få funktionaliteten under nästa avgång på samma ruta som du får sökresa. Jag gick igång på det här, jag tyckte det var en jättebra idé, jag gick igång på det och när jag går igång på någonting så kan jag inte sluta tänka på det. Så därför har jag suttit nu i en timme och bara skissat om den här reseplaneraren för att visa hur den skulle kunna se ut om man tänkte lite annorlunda. Jag säger inte att jag har rätt, jag säger att man kan tänka annorlunda och tänka mer användarcentrerat på vissa aspekter av reseplaneraren. Där den här delen är en aspekt förstås också. Och jag tycker precis som John. Varför ha två flikar? Varför inte försöka lösa resan i samma gränssnitt? Alltså den här nästa avgång. Jag vet inte hur. Det är ju intressant också varför just nästa avgång har det fokus det har. Att det är så många som vill söka på nästa avgång på en specifik hållplats. Men inte tala om vart de ska. Det use caset skulle jag jättegärna se. Men det är en annan historia. Om vi då lägger till då våra klassiska knappar från och till. Jag tycker fortfarande man ska ha de här rubrikerna från och till. Det blir väldigt tydligt vad det handlar om. Man känner igen dem, man är van vid dem. Från och till. Det blir faktiskt inte tydligare än så. Sen tycker jag faktiskt inte att man ska lägga sina förklaringar av vad som ska fyllas i ett textfält. Ska man absolut inte lägga i textfältet. Det är inte de till för. Det kan eventuellt vara ett exempel på innehåll som man eventuellt kan lägga in i textinnehåll. Men det finns en tagg i HTML som heter label. Och syftet med den är ju faktiskt att man ska, då om man använder andra typer av verktyg också, kunna följa label-etiketten via tangentbord eller liknande, kunna klicka på den och då få reda på vad är det som ska ta i det här fältet. För problemet med att klicka på ett sånt här fält är att hjälptexten försvinner. Jag vill inte att hjälptexten ska försvinna, jag vill att den ska stå där hela tiden och alltid vara tillgänglig så att jag kan blicka på den och känna mig trygg i ifyllandet av fältet. Och då liksom John så tycker jag också att den här då till kan innehålla, och jag tycker inte man ska vara rädd för att använda parentes eftersom det då direkt inser en människa att ja, men det här är någonting som är lite mindre viktigt. Men det är någonting jag kan ta till mig om jag vill. Lämna tomt om du vill se alla avgångar. Då har vi alltså från. Om jag då inte vill se resorna till någonting. Utan jag vill bara se alla resor som går från en viss hållplats. Då lämnar jag det fältet tomt.
Sen har vi då det här också med jag vill åka nu, och som då innebär att jag kan klicka på den. Jag vill åka tidigast, jag vill vara framme. Den här kan, tycker jag, också vara lite förvirrande. Jag nämnde inte det i början, men jag måste nämna, jag har faktiskt själv jobbat med reseplanering ganska många år sedan. Det är många konsulter som har jobbat med reseplanering. Det är därför det här ligger mig lite extra varmt om hjärtat. Och just det här kan vara lite bökigt. Jag vill åka nu, jag vill åka tidigast, jag vill vara framme. En van användare kommer ihåg att om jag vill åka tidigast får jag ange en tid som jag vill åka från då, om jag vill åka senare på dagen. Jag har tittat på de där idag lite grann och insett att det är egentligen bara två saker man väljer på. Vad jag vill åka ifrån eller när jag vill vara framme. Alltså när vill jag åka och när vill jag vara framme. Det är två saker, det är inte tre. Och dessutom med en drop-down så vet jag inte vilka alternativ som finns innan jag har klickat på drop-down-menyn. Vilket kan vara lite sådär att jag måste in och klicka för att veta men vad är det egentligen jag ska välja för någonting här. Är det obligatoriskt eller inte och sådana saker. Mitt förslag är snarare att jag har bara åka och vara framme. Och i och med att det är förvalt åka nu, att nu är förvalt i dropdownen, så förstår jag mycket väl att det är nu jag väljer där. Och om jag inte vill åka nu, då kan jag klicka i dropdownen och välja senare, en senare tid. Eller vad det nu kan vara som befinner sig där, det ska vi strax titta på. Eller då så kan jag klicka i vara framme. Och nu lägger jag bara till den här knappen för att jag tycker det blir en snygg helhet. För det är en aspekt av gränssnittet som jag måste påpeka, att det finns två jättefeta svarta knappar här med hög kontrast, fler val och börja om. Och själva sökknappen är svagt lila, vilket gör att det är en väldigt dålig kontrast. Så att det som man vill göra är det som man ser sämst. Och det är ingen bra idé. Så det är om knappen i alla fall. Och här, i och med att jag gjorde en sån här ruta, så tyckte jag att det var väldigt trevligt att jag rent visuellt kunde passa in en väldigt stor, fet och fin sökknapp. Det kan man tycka vad man vill om. Jag tyckte det var trevligt i det här läget. Om vi då tar den här drop-down-menyn igen. Om vi klickar då på åka nu. Då är det, ofta, det är det use caset som kommer vara vanligast. Och sen klickar jag på sökknappen. Men om jag inte vill åka nu, jag vill åka senare. Då klickar jag på den och då får jag upp de här traditionella senare idag, imorgon, fredag 6 juni och så vidare. Och väljer jag då senare idag, då får jag upp en tid. Så att jag då kan välja en exakt tid som jag vill åka. Som ni ser då, det funkar verkligen. Åka och vara framme. Det är två alternativ, inte tre. Och då när jag får upp den här rutan så kan man direkt se att jag har valt att i det här exemplet då gör så att man kan skriva in tiden. Jag ska visa. I reseplanering på nätet så har man ju två sådana här drop-down-menyer, eller rullgardinsmenyer ska vi kalla dem. Där man väljer då först timmens klockslag och sen minuterna i drop-down-menyer. Men det kan vara rätt krångligt. Och tittar vi på, ja, det är ju framförallt när man jobbar med tangentbordet som det blir väldigt mycket. Som många gör idag, jobbar med en laptop eller liknande och ska hitta rätt bland alla de här många tiderna, så kan det vara rätt bökigt. Och det är faktiskt inte någonting jag skulle rekommendera. Det går väldigt mycket snabbare att faktiskt skriva in en tid om jag sitter vid datorn. På mobilen, bara snabbt om vi tittar på hur det ser ut på mobilen. Så har man faktiskt, om man är på mobilen, då har man ett fält. Då har man inte som det ser ut på, och det är lite konstigt då. Man har försökt efterlikna hur det ser ut på mobilen, på webben, men det funkar inte riktigt. Så man har ett fält, men det finns ju en funktionalitet i mobilen. Nu tittar jag på iPhone specifikt. Klickar jag på det fältet för tiden när jag vill åka senare idag, så får jag upp en tidväljare. Och då är det ju mycket lättare med en tumme att bara scrolla sig fram. Det funkar ju inte alls på samma sätt med en drop-down-meny på webben. På webben, nu säger jag fel, men på en stationär dator kan man säga, med laptop, stor skärm. Och därför tycker jag att man faktiskt ska överväga att den stora sajten, den breda sajten, även då faktiskt ha bara ett fält och låta folk skriva in. Men för exemplet här just nu så kan vi låta det vara
ja, nu har jag dessutom skrivit ett klockslag. Det blir väldigt förvirrande som det ser ut just nu på nätet. Nu har jag tyvärr inte den bilden uppe i såg jag. Men jag skriver KL-punkt så att man förstår att det är ett klockslag man ska skriva in där. Och så faktiskt en punkt emellan de där två rullgarna i menyerna där det står 15:30 också. Just för att punktera och visuellt förklara att man behöver inte tänka att det här är ett klockslag jag ska skriva in här. Eller mata in på något sätt. Vad har vi glömt? Vad har vi glömt? Jo, den där, fler val. Det ska inte vara en stor fet knapp som är större än, eller som tar mer uppmärksamhet än sökknappen, utan när vi hänger den lite löst precis där den informationen ska dyka upp när det gäller fler val, att jag vill endast åka med buss och sådana saker som dyker upp där. Den ska ju hänga utanför för att det är någonting som egentligen inte tillhör sökrutan så starkt så, som den gör i det här fallet här borta. Och med det menar jag att det är någonting som är en extra grej som de flesta inte använder. Men den är väldigt lätt att nå, skulle man behöva den. Och då kommer någon vän av ordning säga att jag har glömt någonting. Till exempel då den här lilla knappen här uppe. Som jag inte alls vet heller hur många som använder. Men som är en knapp som gör att man kan, om man då har skrivit in från hållplatsen och till hållplatsen och vill byta plats på dem. Då tycker jag att man kan göra något sånt. Nej, nu ska jag se. Ja, nu vill jag bara visa att det är så här egentligen det ser ut när man kommer in på sidan. Men nu vill jag visa den där till och från om man byter plats på dem. Så vill jag tycka att man rent grafiskt kan jobba mycket mer med att visa att det är de här två rutorna som hör ihop och gör att det hänger ihop till en helhet. Jag tycker att den där rutan här borta hänger väldigt löst och inte är självförklarande. Utan jag tycker att man ska låta rutan leda. Medelsträcka. Det är ju det bara här någonting jag har knoppat ihop på en timme. Men rent visuellt så tror jag att många av er förstår vad jag menar. Att man knyter ihop de här två rutorna rent visuellt så att det ser ut som en tanke och inte som en eftertanke. Så skulle rutan alltså se ut. Det här är då de två varianterna som det ser ut idag. Mitt enkla förslag. Sen har jag också då idéer om. Ni vet hur det är när man söker på SLs, ja nu söker inte alla på SLs reseplanerare. Jag vet inte hur många som har det så här, men många har det så här. Om jag då till exempel skriver Solna centrum och till centralen så kan det finnas flera varianter av hållplatser på de här platserna. Så i nästa läge så får man upp listor där man ska verifiera vad är den här hållplatsen du menar, vad är den här hållplatsen du menade. Och jag har även tankar om hur det där skulle kunna dyka upp ovanför rutorna, men någonting ska jag ju få betalt för också. Men det är en rätt klurig grej. Kanske har jag tid att göra en film om den också. Men nu kanske det rent av är dags för mig att jobba med lite andra saker. Men jag tackar John Ekman speciellt då för inspirationen. Och SL förstås också. Det var roligt att bara ägna en timme åt det här. Fundera på hur skulle vi kunna göra det här annorlunda. För att göra det lite mer användarcentrerat. Titta på både typsnitt, storlekar. Var man skriver hjälptexterna. Hur stor knappen är. Kontraster. Det finns otroligt mycket man kan göra bara i en sån här sökruta. Det är väl lite av min poäng. Sen tror jag att om man kunde få några timmar till så skulle vi kunna göra det ännu mer krispigt. Vilket skulle vara rätt spännande. Så, jag heter Per Axbo. Och jag lovar att om du inte vet vem jag är så kan du hitta min hemsida på mindre än 10 sekunder. Om du sitter online. Kör. Ha det bra. Tack så länge. Det här var jätteroligt. Jag jobbar vidare.